Var det inte så, Eva, att 1964 då kom du ut med din första roman Hem till kaos? Jo, ja, alltså, årtalen kan jag inte hålla reda på. Men det var min första utgivna bok. Men dessförinnan skrev du någon lyrikbok? Ja, också. Just det. Det som också det blev utgiven alltså. Mm. Ja, vi sitter här tillsammans, Eva Dahlbäck, Sven Lampell och jag, och pratar böcker bland annat. Får jag börja med Sven lite grann? Du är också, ja, ni bägge två, ni är ett författarpar. Och i ditt fall skulle jag nästan vilja säga att du är en författare med flygande start, om jag nu får använda det uttrycket. Mm. Ja, vid debut vid 76 års ålder. Som författare, ja. Ja, jag som författare. Men flygande start, men du får leka med det ordet. Du är flygare från grunden. Ja. Det. Flygvapnet. Ja. När börjar ju där? 1940, under krig, mitt under brinnande krig. Sen så var du kvar i flygvapnet fram till någonting? 1900. Till 72. Ja, officiellt ja. Men det var ju inte tjänstledigt tal också. Nej, till och från alltså. Ja. Men jag slutade, lämnade flygvapnet 1972. Dessförinnan hade jag haft periodvis tjänstledighet, men inte någon längre tjänstledighet. Och den tjänstledigheten, den rörde sig för vad? För Röda Korset alltså. Du har jobbat för Röda Korset i bra många år. Sammanlagt, om jag räknar då de här tjänstledighetsåren också, så blir det 28 år. Och de där 28 åren, till slut så ledde det alltså fram till det du sa här nyss. Boken, Mitt i stormen med Röda Korset i fält. Ja. Och i fält, du var halvt om halvt militär där också, kan man säga. Ja, det kan man faktiskt säga. I varje fall i så mått att den militära utbildning som jag har fått, som du vet, mycket fin utbildning man får i militär, den har varit till oerhörd nytta. Varför lämnade du flygvapnet för Röda Korset? Ja, det beror ju på två saker kan jag säga. Dels hade jag ju redan från början då fått ett väldigt engagemang för Röda Korsarbetet när jag upptäckte verkligen vad det rörde sig om. Det visste jag inte innan när jag gjorde mitt första uppdrag i Biafra. Och det andra som bidrog var ju att jag faktiskt fick ett erbjudande om en fast anställning. Men från starten var det väl faktiskt med i Kongo i 1960 ungefär, va? Ja, 61-63. Det var ju, men det var för FN. Då var jag ju fortfarande kvar i flygvapnet. Men kom det att bidra på något sätt att du engagerade dig för Röda Korset? Ja, det kan man gott och väl säga. Därför att när tanken kom upp då i en mass, vi såg det här tv-programmet från Biafra som ju skildras i boken där, så att jag överhuvudtaget kom att tänka på att man kan bidra på ett annat sätt, hjälpa till på, man vädjade ju om hjälp i det programmet, att man kan hjälpa till på något annat sätt än att som vanligt kanske bidra med lite pengar. Det var ju att jag hade ju erfarenhet av flygning i Afrika, och det gällde ju nu att ordna en flygbro, en luftbro i Afrika. Ja, du har många strängar på din lyra. Du var idrottsman som ung i varje fall. Ja. God simmare. Ja, vars. Sen när jag läste... Ja, det är han ju fortfarande. Ja, det förstår jag mycket väl. När jag har läst din bok och lite mer om dig, så vet jag att du spelade kanske lite bordtennis på lek. Ja. Så där i 15-60 års ålder. Och det kom att få... skulle jag aldrig ha gjort. Ja, det skulle du ha gjort. Det kom att få en avgörande betydelse för din framtid. Ja. På vilket sätt? Ja, på vilket sätt. Det var genom det jag träffade den här lilla människan. Ja. Ja, i simmar. Det var inte jag som spelade bordtennis. Nej. Du störde oss när vi spelade bordtennis. I simmar sammanhang kom jag i kontakt med och blev god vän med Evas bror, som var en mycket god simmare. Och då var vi hemma hos honom och spelade pingpong på hans, eller på deras matsalsbord. Och medan vi höll på där så inträdde denna uppenbarelse genom dörren och skulle hämta någonting förmodligen, för att jag blev ögonblickligen förstenad. Det förstår jag mycket väl. Och
Är det inte så att du bjöd ut henne på kondis? Jo, jag vet. Vi var 16 år var vi. Ja, och sen har ni ätit bakelser tillsammans i 60 år. Ja, det stämmer. Då, Eva, får jag höra med dig. Du har också kommit ut med många böcker. Vi pratade nyss om din första bok. Sen har du skrivit sammanlagt, vad är det, 12, 13, 14 böcker nästan? Ja, det är väl sammanlagt 14 kan man säga, ja. Och där har du några böcker som har fascinerat mig mycket. Du har en som börjar... Ja, Hemlängtan. Nej, förlåt. Det heter... Hem till Kars. Nej, jag tänker på Saknadens dal. Saknadens dal. Men dessförinnan hade du Hjärtslagen, va? Den började. Ja, det är en trilogi alltså från Norrland. Hjärtslagen, Saknadens dal och Maktspråk. Ja, det är en, förlåt mig, det är en trilogi. Men med fristående, man kan läsa de fristående alla tre delarna. Men jag tycker jag blir helt fascinerad nästan med tårar i ögonen när man läser de där tre böckerna. Varför kom du att skriva just om Norrland, Hälsingland och vad det kan röra sig om det? Ja, vi bodde ju där då. Vi bodde ju i Marmaverken utanför Söderhamn när Sven var flottiljchef. På F-15 där. I Söderhamn. Ja. I Söderhamn, ja. Och man började läsa lite grann om Hälsingland och de gamla smedjorna. Då kom jag på en hammarsmed, att berätta om en hammarsmed. Det var utgångspunkten liksom. Sen har du nu helt nyligen kommit ut med en bok som, nyligen, det var i höstas, som heter På kärlekens villkor. Ja. Många av dina böcker, det handlar ju också om kärlek, men det här är väl inte kärlek i, så att säga, romantisk form, utan... Man kan säga att det där är en slags sammanfattning av alla de funderingar på kärlekens, vad kärlek egentligen är för någonting. Och nu har de nya fysikerna börjat komma på att kärleken är den livskraften, den kosmiska livskraften. Och det var liksom en sammanfattning av mina studier i, om kärleken, blev den här, det jag läste utav de här nya fysikerna. För det stämde så väldigt bra ihop. Och då kom jag på att göra den här sammanfattningen, kan man säga. Under stort sett, dryga 30 år har du alltså skrivit dina böcker. Ja. Men jag tror nog att de flesta av oss i alla fall känner igen dig sedan... några år tidigare, från filmen och dramats värld. Ja, det var liksom en mellanperiod för mig när jag kom in på det. För att jag skrev hela min uppväxt och så vidare. Och sen när jag skulle välja yrke så vågade jag inte hoppas på att någon skulle bry sig för vad jag skrev. Utan då kom jag in på teater... Dramaten, ja. Därför att det rör sig om att studera människor. Att studera människor och att beskriva människor. Det är ju skådespelare. Ja, du har ju spelat många pjäser på Dramaten, men det är från filmerna som de flesta känner igen. De kommer kanske igen, känner igen bara en mor. Ja, därför att filmerna kan ju komma tillbaka. Men det man gjorde på Dramaten, det är en gång och aldrig mer. Sommarnattens leende. Ja, ja. 50-talets mitt. Ja. 60, då var du framme i en film som heter Katterna. Ja. Det fick du en guldbagge. Ja, var du? Ja, fick du. Ja, jo. Men sen slutar du med teaterfilm. Ja, därför att man kan inte ha två sådana yrken på en gång. Det är två yrken, att skådespelande och skrivande. Det är två yrken som tar en 100%. Så det klarar åtminstone inte jag att ha två sådana yrken på en gång. Ja, när Eva slutade då, sa vi någonstans runt 1965. Ja. Sven, var det på din inrådan eller vad tyckte du när han helt plötsligt slutade med? Nej, jag blev ganska snopen faktiskt. Jag var då stabschef på 3:e flygelskaden och vi blev bjudna på cocktailparty till den engelske flygattachén i Stockholm. Och där var också chefen för flygvapnet. Och i vimlet där under kvällen så ser jag Eva och flygvapenchefen sitta i ett hörn och kuckla tillsammans och prata och stå i.
Och sen så var det nog med det. Men sedan efter några månader blev jag uppkallad till flygvapenchefen. Och han meddelade mig att jag skulle bli flottiljchef och komma till Söderhamn, som ju betraktades lite grann som en avkrok. Och jag blev ju fundersam på det där och var lite orolig för att berätta för Eva, som då stod på höjden av sin karriär, att vi skulle flytta till Söderhamn. Jag undrar ju om hon skulle åka med då, eller vi skulle bli pendlare eller någonting sånt där. Så att efter en del om och men kom fram till det att jag har faktiskt blivit utnämnd till flottiljchef, så säger Eva, ja jag vet det, säger hon. Jaså, sa jag, hur kan du veta det? Ja, du ska till Söderhamn, säger hon. Ja, just det. Hur vet du det? Ja, jag talade med chefen för flygvapnet om det på det här cocktailpartiet. Så han hade alltså försäkrat sig om, så att säga, vilket var utomordentligt fint ur personalvårdssynpunkt, att Eva med sitt yrke och allt det här inte hade någonting emot att flytta till Söderhamn. Men i själva verket tyckte hon det var alla tider. Ja. För att hon kunde då sluta spela teater och så vidare och ägna sig åt sitt skriveri. Ja. Jag minns så väl, flygvapenchefen, han frågade mig, ville höra sig för. Ja, vad skulle du säga nu om Sven skulle flytta, byta yrke och flytta till Söderhamn? Vad skulle du tycka om det? Toppen, sa jag, underbart. För då har jag all världens ro och börja mitt nya yrke. Ja, då fick vi alltså anledning till växlande av yrket. Precis. Ja, det är Sven på sitt. Ja. Du kan mycket mer. Du har också skrivit både musik, tror jag, och text till en bit som heter någonting, vad heter den? Ja, jag har gjort flera visor, men en har blivit inspelad och den heter Kärleksleken. Kommer jag ihåg i alla fall. Ja. Ja, men det är ofta så. Jag tror inte jag är ensam om det. De flesta konstnärer, att de har lite trådar åt alla möjliga håll. Ja, kärleken har alltså funnits med i många former i ditt författarliv och dina pjäser. Ja. Och inte minst inom familjen med kondisbesök. Nu ber jag få tacka för att ni kom hit, och så får jag bjuda på kondis som tack för det här besöket i Kristinehamn. Tackar. Tack ska du ha.